Vad tror du om HIFs chanser ikväll? Alltså jag tror det kan bli en rätt så jämn match. Dels så är Celtic ganska nöjda med att försöka hålla nollan här och sen avgöra på hemmaplan. Och sen så tror jag att HIF känner en viss optimism med Celtic i början av sin säsong. Sen ska man också, man får inte glömma fortfarande, det är inga duvungar som kommer hit från Skottland. Det är en klubb med stora traditioner från Europacup-spel. De har varit i en UEFA-cup-final och har spelat i Champions League flera gånger. Det finns mycket kunskap i klubben om att spela på den här nivån. Men jag tror det kan bli en rätt så jämn match, ja. Vågar du chansa på något slutresultat? Jag har skrivit i krönikan idag att HIF vinner med 1-0 och det står jag fast vid. Det är väl samma resultat som de inledde med för 12 år sedan när de slog Inter hemma och sen spelade 0-0 borta. Vad tror du om HIFs chanser att komma till Champions League? Som sagt, det finns ju man ska inte glömma det att Celtic, det är inga duvungar som kommer till Olympia, utan det här är en klubb med stora traditioner från Europacup-spel och har mycket kunskap om det. Har varit i UEFA-cup-final och spelat i Champions League tidigare. Men jag tror att Helsingborg ska se detta som ett kul äventyr. Det är ingen som kan begära att Helsingborg över två matcher ska gå vidare. Och det är kanske det som talar för Helsingborg. De kan redan vara nöjda. De är i Europa League och så. Gå ut och ha kul bara. Vad ser du för skillnad på HIF idag jämfört med 12 år sedan? För 12 år sedan så var det jätteetablerade spelare man värvade. Idag är det ett lag utan kanske de stora stjärnorna. Men man ska inte glömma det. Helsingborg kommer från två framgångsrika säsonger. Det här är ett lag som är van vid att vinna. Och det är den stora skillnaden, tycker jag, och det är fördelen för HIF. Som sagt, flera spelare i laget har vunnit mycket under 2 års tid här. Vad tror du om stämningen på Olympia ikväll? Ja, det vore väl konstigt om den inte vore på topp ikväll, och att fansen har ju laddat för den här matchen rätt länge. Det är ju inte som att när Sundsvall eller Åtvidaberg kommer till Olympia om några veckor, så att jag tror att det kommer bli en oförglömlig kväll.